Jag heter Dan Gustafsson, 34 år, spelat i Växjö BK:s nu i 14 år. Vi börjar med uppvärmning. Just nu håller vi på mycket med bollkontroll, så vi börjar nästan alltid med alla tar varsin boll och springer. Sen kör vi en liten passningsövning, sen kör vi, kan bli lite kondition, sen kan det bli lite skottövning och sen slutar vi med lite spel i slutet. Fotboll betyder jättemycket för mig, för det är att komma hit och få vara i en gemenskap och en glädje för alla. Och man blir vänner för livet. Henrik Larsson, jag är ju så gammal så att det är han som har inspirerat mig i många år. För ni som inte har testat så är fotboll gemenskap, glädje, och här på Kumeboll i Växjö så får alla vara med. Det spelar ingen roll vad, om du är dålig, bra eller superbra, utan här är alla lika välkomna. Därför vi heter Kumeboll, för vi ska ha kul.